1 och 2. Har vi börjat? Har vi börjat? Snurrar det nu? Är vi på play? Rec, play, record. Ja, vad härligt att snön har kommit till stan. Snön har kommit till stan. Åh, helt slut av julhandel. Vi ser det snör. Står här i mina Uggs. Läcker in vatten. Välkommen för fan till Vela Skari, en podcast som produceras i samarbete med produktionsbolaget. Fucking jävla kukmunk. Produktionsbolaget Munk. Jag ska matcha ditt särad. iTunes når man oss via, eller munk.se om man inte har en så kallad Apple iPhone. Eller hur fitt Munk, iPhone. Sorry Young kör ju bara så här, fria associationer till olika ord. Hon är Big Ben personifierat, kan man väl säga. Så här låter ofta någon testa standard på Big Ben. Horknulle fucking, va? Och en konsumkoj. Oj, det var min tid slut. Ja. Nu blinkar de med lamporna i baren. Tack för mig. Jag ska till Big Ben. Ja. Där då. Du ska. Du, en dag ska jag upp på Big Ben sten. Ska du köra på Big Ben på söndag? Japp. Så om ni vill höra mer av det här. Då. Och då är det söndagen. Som har varit. Ja, så gick det bra i söndags? Det gick så jävla bra. Ja. Du ägde, jag var ju där, du ägde. Jag gjorde det. Ägde. Du har ju också varit ute och gått i din moonboot. Äger stora delar av. Snö. Mina Uggs. Din snömoddet. Mina Uggs, jag har snö. Snön har kommit till Stockholm, men också blivit slask. Kul. Magnus Betnér gick ju gråtande därifrån. Ja, han fick ju stryk på scen. Verbalt. Och faktiskt fysiskt också. Roligt att du har vagina-monologerna i din tappning. Sara är så jävla duktig på de här. Gå fram och bara niter någon i mjälten. Så här. Samtidigt som han skrattar. Ja, och det syns lite. Han har en så här fladdrig skinnjacka. Liksom. Det är ingen som ser att det bara... Han har en ganska fladdrig mjälte överlag. Han är fladdrigt inre överlag. Men jag satte lite liksom. Ja. Du är lite mer på plats, kan man säga. Han blev lite... Han fick en spänd blick efteråt i alla fall. Han var fullt fokuserad. Ja, kul var det. Kul. Alexander blicken, som man brukar älskar det här skämtet om små barn. Sara Young och Jörgen Utberg som är med er. Det är ju mitt i brinnande musikhjälpen vecka i detta nu. Och Mikael Söderqvist har ju varit klok nog att utropa sig själv som general, överste löjtnant, diktator, kung, direktör, lillprinsen, ansvarsutgivare. Härtig. Ja. Härtig av den Duke of lilla grejen, ja. Musikhjälpen. Vela Skaris lyssnarnas gåva, tror jag bussen heter, som finns att tillgå via Musikhjälpen då, eller alltså deras sajt, eller då Vela Skaris Facebookgruppen Vela Skaris, där alla diskussioner pågår. Vi har ju mött upp, slängt in, jag börjar med 500 spänn, ni har fortsatt 550. Öka. Ja, alltså det är bara gå in och följa där hur mycket sen är det många som går till våra spår och fyllt på där, så nu är vi uppe i en skön liten summa. Vi själva som lyssnar. Lyssnarnas runt 300 000 tror jag vi är uppe i nu. Ja, det är de slängarna där. Det är egentligen bara Mikael Söderqvist och, som har kontroll på det. Och Thomas Ledin ingår också. Han har också koll. Han har blivit på sina pengar på sitt hörn. Ja, nej, men det vore ju kul om vi fick ihop en rejäl slant, alltså, om fler matcher vore bud. Det är bara några brinnande dagar kvar här, så gå in nu och gör det. Ja, precis. Och så är det ju så här att i det här musikhjälpen grejet kan man ju komma ner till någon form av till studion. Är de i Göteborg? De är i Göteborg, ja. För där kan man ju stappla in och så kan man sjunga en sång och bjuda på lite underhållning och sådär. Jag går in, rak i ryggen med näsan i vädret och solsken i blick. Det kommer Mikael Söderqvist göra. Ja, och det tycker jag. Men det hade varit roligt ifall någon artist hade orkat gå ner och sjunga on our behalf insamlingsgrej. Liksom, dra en låt, jag vet inte vilka som finns. Vilken artist tror du lyssnar mest på i hela Skaris? Jag vet inte. Göteborgsbaserat måste vara. Håkan Hell... Ström. Han bor i Stockholm för det mesta, men det kan ju vara att han finns i Göteborg ibland. Ebbot bor väl fortfarande kvar, vet inte om han är så stor Vela Skaris lyssnare. Jag kan tänka mig att det finns artister i Göteborg med omnejd som lyssnar på Vela Skaris. Tror att vi är Göteborgsbaserade på något sätt. Lalle, som ni känner, båda två väldigt väl. Ja. Pokarim. Härligt förhållande. Precis. Jörgen har sprungit efter henne. För gammal vänskaps skull kan hon bara säga. Jag har snackat skit om henne. Det är gamla vänskapen. Du har spritt dåliga rykten om henne. Och precis, jag har suktat. På. Ja. Ja, det hade varit roligt. Men Veronica Macchio är ju en gammal kompis med annars. Macchio. Macchio. Hon är väldigt trevlig. Det ska sig väl på grund av att du inte kunde uttala hennes efternamn. Macchio. Hon bara, nej, jag är fan inte macho. Maggio.
Det är också, nära vänner kallar man inte för- och efternamn, så det är ett tips till nästa gång. När du säger, Veronica Macchio! Ja, ja. Macchiato! Jag sprang efter henne när hon var på Deluxe någon gång. Mm. Ja, er vänskap är omskriven i många låtar. Men gå in för fan och skänk pengar, det är det viktigaste just nu, ja. Säger jag bara. Det är absolut superviktigt. Så jag vill bara återknyta att, för er som inte vet att Veronica Macchios skiva Vinnaren är, alla låtar är baserade på vänskapen med Sara Young. Mm. Ska ni lyssna på det och känna efter. Och kanske blir det Veronica som överlämnar vår gåva i musiken. Jag ska fråga henne. Mm. Ja, vi får se. Du, ett snabbt telefonsamtal. Ta upp henne på luren så löser vi det. Kul, ska jättebra. Ska du ringa Maggio kanske på högtalartelefon? På fyllan. Ja, precis. Ja, just det. Du ska bli full först. Du har väl ett Big Ben-gig. Ska du tillbaka till Big Ben någonting? Eller? Är du bokad för våren? Jag har bokat upp mig på Big Ben. Eller sa de nej nu? Fyra gig till våren. Mm. Vad är det? En gång i mars. Är det en hel föreställning du kör då? Jag kommer fortfarande ihåg ett skämt. Det är som Peter Wahlbeck för idag, igår och efter. Eller han har en föreställning på Norrbrunn som heter det. Okay. Just när det bara är han, ja. Ja, precis. Mm. Jag kör bara på Big Ben. För han vill inte bli sammanknippad med. För er som inte fick plats på Norra Brunn, kom hit. Heter jag den föreställningen. Mm. Ja. Nej, jag bara tänkte, vad var det ska säga? Jo, jag kommer fortfarande ihåg ett skämt som jag inte exakt kommer ihåg hur det var, men det var någonting. Mitt? Ja. Var det ditt eget? Eller så har du snott det? Nej, detta det var. Jag gillar att du sitter via Skype och berättar Max gamla historier och drar andres skämt. Ja, men det här var första gången som jag såg Sara på en stand-up scen eller såg henne överhuvudtaget. Comedy Killer. Det var någonting med, var det någonting med, ni får ursäkta om jag låter helt uppåt väggarna, in politiskt korrekt, men någon form av asiat som man sög på en arm. Ja, det kan det ha varit. Yes, tack. Mm. Det var det. Ja. Kör du ditt rasistiska material fortfarande eller har du lagt ner? Jag försöker lägga ner. Mm. Det är så svårt bara för rasismen i mig brinner så starkt. Ja, men det är så populärt just nu också. Mm. Ja, det är det faktiskt. Du är populär någonsin med rasism. Ja, det är det. Ja. Vem säger att det där bara var påhittat? Nej, det är ju sant. Jag bara berätta sanningen. Jag kommer inte ihåg riktigt hela premissen för det här skämtet. Nej, men skämtet var ju att jag hade varit lite osäker på asiater om de var stora. Mm. Alltså som överallt liksom. Och det var jag lite osäker på till jag blev positivt överraskad och sen bad han mig sluta suga på hans arm. Så var skämtet liksom. Mm. Han skrattar så han gråter här. Mm. Det funkar ju fortfarande. Det är ju fruktansvärt, är det? Ja, det är fruktansvärt. Men vadå? Allt för att få det där skrattet till dig. Jag är med dig. Men Fredrik, det kanske var det ändå som gav mig jobbet på Deluxe. Kan vara ett. Eller så var det något helt annat. Antagligen. Mm. Att bara gå upp på scenen och säga sanningen gör att Göran Lambert hade varit en lysande komiker. Han är ju landets främsta, skulle jag säga. Ja, alltså det finns ingen som roar mig så mycket som Göran Lambert. Nej. Kul han är. Ja. Jag kan inget av hans material. Nej. Jag säger som det är. Det sa han väl sagt några gånger. Ja, det är hans catchphrase. No. Det kan man sälja t-shirts på. Exakt. Banners, posters. Ja, han är kul. Tack. På sitt sätt. Ja. Ja. Nåväl, jaha. Tack Göran för all underhållning. Alla åren. Spännande öst. Mm. Han ska ut nu. Han kör ju Hovet. Han turnerar nu, va? Ja, Hovet, Skandinavium. Det är sjukt att Winnebäck ska spela tillsammans med Göran Lambert. Är det nya rocktåget? Ja, precis. En komiker ish och en form av artist. Jag tycker att det är Ladies Night. Fan, Göran Lambert, vem är den nya killen i Ladies Night? Det är alltså, vad heter han som alltid är med? Martin Stenmark. Martin Stenmark. Och Brolle Junior och Göran Lambert. Och sen komma Winnebäck och spela in, så att säga. Alltså tekniskt alltså det hade man hade ju köpt en biljett i det där. Ja. Det får man inte för det är Ladies Night. Ja, nej, men hur till tjejer och sånt också. Man får bara vara tjej. Hur ser Lambert ut på affischen? Lite lätt frågande. Ja, men ändå, ändå sexy. Men det står väl ändå jag säger som det är. Jag säger som det är. Ja, men det är ju precis som han. Det finns ju en sån redneck-komiker som jag aldrig kommer ihåg vad han heter med lite skägg och keps på. Han har ju... Amerikan. Ja, precis. Get her done. Det är liksom hans... Vem fan är get det? Get her done, tror jag, är liksom catchphrasen. Och sen det är de som gjorde det där redneck TV. Precis. Get her done. Mm, han har gjort film. Jeff skit. Någonting. Ja. Jeff. Buckley. Nej. Jeff Goldblum. Flygan. Ja.
Och det är din referens till Jeff Goldblum. Ja. 6 miljoner filmer efter det. Men flugan är den. Alltså, flugan! Fastna. Jag slutar följa hans karriär efter flugan. Den stod på toppen då. Det är ju liksom min kontakt till Face i Hollywood. Det är typ, jag kan några namn, men jag vet inte vilka det är. Jurassic Park var han ju också med. Jag kan name droppa. Jurassic Park. Aha, ja, fast jag gillar honom i flugan. Ungefär som flugan fast med dinosaurier. Jag väntade bara på att han skulle bli en fluga i Jurassic Park. Det var ju mycket så DNA-förändringar. Ja, det var det. Liksom. Ja, det var roligt då. Jag har aldrig sett flugan. Jag tycker det var så jävla sliskigt. Och äckligt. Ja, då har du missat någonting av historien. Just, jag tror inte jag har sett den här. Gillar Jeff Goldblum just för att han är så oberäknelig. Ja, han ser så flugaktig ut. Ja. Det gillar jag honom för. Flugfisk brukar jag kallas. Flyfish. Alltså innan han gjorde filmen. Flyfish. Han blir typecastad bara. Vi får ta den som min mest liken fluga. Ja. Ja. Ja, det var han. Ja, Jörgen tog upp sin snus här. De vet att det var ingen på audition ens en gång, utan det var bara så här bilder. Och så blev det Jeff. Jo, men jag tror det var audition och Jeff Goldblum fick inte rollen, utan det fick Morgan Alling. Nej, jävla Morgan. Han fick spela fluga. Och Jeff Goldblum gör ju den... Bamserösten. Amerikanska versionen av Lille Skutt gör ju han. Ska man komma ihåg. När den. Han har fastnat djurfacket. Undrar vad de säger då. Vi pratade om detta förra veckan med dubbning och sådär. Du berättade att du var med i Svenska köttbullar 2. Eller vad det är. Ja, det är en porrfilm. Men det regnar köttbullar 2. Vad är det med köttbullarna från Ikea? Vad fan gör du så? Du sitter och gräver en kaffekopp och äter skum med händerna. Som en grottmänniska. Herregud. Sara var ju tilltänkt som en av barnen Hedenhös, men fick ju inte den rollen. Nej, det fick ju Morgan Alling. Gick ju Fredrik Granberg eller vad han heter istället. Ja, men de var inte barnen, de är de också. Ja, okej, okay, ja, men då har jag missat det. Är inte Sissela Benn med också? Jo, Sissela Benn. Hon är ju också ett av barnen. Ja. Nej, hon är ju mamman. Ja. Flisa. Ah. Ben och Flisa heter de väl? Ja, det är ett barn. Sen, eller? Sten nu. Jo, ja, men jag tänker att ni lyssnar för att höra liksom, ja, lite olika gissningar på vilka som spelar vem i julkalendern i år. Det är så svårt att googla sig fram till detta. Ja, verkligen. Men det jag skulle säga kommer till att, jo, om vi då tänker, vi pratade då om att Johan tyvärr inte fick rollen som Lille Skutt. Nej. För att Morgan Alling var tydligen bättre på att låta som en i hans liv. Vit kanin. Fick han förklara? Alltså, var det någon som sa till honom? Ja, de ringde faktiskt till honom. Ja, och då var det Bamse som ringde? Ja, röstprovet. Det är Bamse. Och Bamse låter precis som han. Vad är han som piper? Lille Skutt. Ja, det är Lille Skutt och katten såklart också. Men det var Morgan Alling som satt bakom och pep bara. Ja. Nej, så ringde de och då var det ett halvår sedan han gjorde det här röstprovet. Så han tänkte när de väl ringer så skulle de bara ringa och säga att nej, tyvärr gick rollen till någon annan. Ja, ja. Och ingen, det var ingen förklaring. Det de inte berättade var att Morgan fick ju samtalet veckan efter att han hade gjort sitt röstprov. Sen väntade de i 6 månader. För det var ingen som... Ska vi ringa Johan Glans idag? Nej, vi gör inte det då. Nej, du är ny här va? Kan du tänka dig att ringa bara ett samtal? Ett jobbigt, jobbigt samtal. Kille som heter Johan. Det är ingenting du behöver bryta. Exakt. Jo, men det jag tänkte då... Skrika nej. Ponera nu att den här filmen går på export och kommer till USA. Så jag går upp där mot alla jävla odds i hela världen. För vi ska komma ihåg att Tintin... knappt blev en succé i USA, trots att Tintin ändå är betydligt mer känd än Bamse, skulle jag säga. I USA? Ah, ja, kanske. Jag har ingen aning. Tintin är knappt känd i USA. Nej. Men Bamse är definitivt inte känd i USA. Nej. Men vi ponerar nu att den går till export här. Och precis som vi pratade om, att de har ett visst sätt att spela i USA, vilket gör att dubbningen på svenska kanske blir lite konstig. Minns ni att vi pratade om detta förra veckan? Ja, ja. Ah, ja. Om vi då tänker att, eftersom vi sa då att vi är lite mer introverta i vårt sätt att vara och agera. Ja, i vanliga fall så är det ju bara en berättarröst till Bamse. Ja, detta precis. Är första gången de faktiskt skådespel. Får prata själv. Mm. Och då tänker jag lite, om man då flyttar det motsatsen, amerikanerna kommer att ha väldiga problem. Att ta ner spelet. Och ta ner spelet. Det, det är bli... väl Seth Rogen som är Bamse och... Jeff Goldblum som Lille Skutt. Lille Skutt. Ja. Vem spelar sen... vargen? Är det Jeremy Irons som får lite, ja, får lite smartare varg? Eller så är det han. Mr. Bean. Ja. Så det blir Rowan lite smartare Atkinson. Varg. Nej, men vad heter... Men Skalman, det måste vara en britt som gör Skalman. Ja, det jag måste... Jag skulle säga House kör Skalman, vad heter han? Ja, jag tänkte på han, vad heter han då? Jag älskar när man bara sitter så här så hela tiden. Oscars... Vem? In Treatment-skådisen. Som är typ just skotte, Garci. Va? Nej, vad fan nej, vad heter han? Han var ju med Gabriel i... Gabriel. Ja. Nej. Det heter väl hans roll i... Ja, vad heter han på riktigt då? Det heter väl hans karaktär i Aliens. Han var ju med i... Gabriel. Han var ju med i den första Hulken-filmen ja, också och spelade inte här. Oss. Jag skulle nog hellre säga, vad heter han som spelar Dr. House? Ja.
Ja, han tar vi. Howerly. Howard. Hugh Laurie. Ja, Laurie. Lulilu. Men är det inte spännande? Lucy Liu. Alltså Bamse är ju, det är ju kommunistiskt liksom. Ja, då har vi vissa vänstervindar som blåser i det. Det är ju inte kommunistiskt. Nej, men de sa det. Det har ju... Men ändå så har han en blå mössa. Tänk på det. Ja, mindblowing. Mindfuck alltså. Ja. Jag boglar inside just nu här. Jag kan inte gå vidare. Djupt, det är så många djup i Bamse. Det är väl lite som att, det är väl exakt samma sak som att Reinfeldt har en röd slips. Men har han det? Ja, det händer, det händer, det händer. Ja, det... Ja. Det är hans signum lite. Mycket märkligt. Ja, de nya moderaterna. Men det kommer att bli svårt för Bamse i USA om den ska gå, just för att det är lite socialistiskt. Tror vi tufft för Bamse i USA. Fast den nya Bamse är väl ingen socialism i, tänker jag. Det är väl att han gör ROT-avdrag och sånt. Han bygger om. När ska den ha premiär? Ingen får vård där. Och farmor dör upp på berget för att det, ingen, vet du, det kommer ingen så här hemhjälp. Hemtjänsten kan inte komma dit liksom. När ska den ha premiär? Ja, men nu i dagarna. Ja, så den är klar redan? Ja, ja, visst. Den det gick ju på en dag där. Ja, ja, ja. De ringde ju Johan efter den inspelet. Dubbfixarna, eller vad de heter. Dubbmästarna. De ville ändå vänta så att Morgan verkligen skulle klara av det innan de ringde till Johan. Det var på året, kanske. Ja. Det var, han, var många gånger han bröt ihop och sådär. Satt de. Vilken rollprestation. Johan Glans kontakt på snabb dial. Och var beredd. Kalla dit honom. Ja, men kul ändå att för Morgan. Att han, ja. Mm. Kul att han håller på. Grattis Morgan. Ja, nej, men det är roligt, roligt där att han är på den. Alltså det står mellan Morgan Allen och Glansens. Var det någon annan som provspelar? Vet du, har du koll på tror det? Jag tror Paul... Ruben Salmander också. Hannah Montana. Olle Sarri kanske? Olle Sarri. Jag bara gissar. Ja, men Olle Sarri är mer husmusen. Pau, den gamla bloggerskan. Tilly Paul, vad heter han då? Tilde de Paula. Nej, Paul Tilly. Paul Tilly. Paul Tilly kanske. Jag, alltså, jag bara gissar. Det hade varit ett utmärkt lille skutt. Ja, hur pratar han då? Lille Skutt eller Paul Tilly? Lille Skutt, ta ju en släng ingen röst. Han är ljusskånska liksom. Hallå! Ja, just det. Ja, ja. Ja, fast det ville de inte ha. Nej, precis. Skånskan var ju helt ute. Nåväl, nu har vi pratat om film... filmdubbning i två avsnitt. Tjena! Det kan ju finnas de av våra lyssnare som inte är jätteintresserade av det. Ska vi prata om julhandeln istället? Vi kan prata om julhandeln. Årets julklapp. Ja, det är ljuspressen. Vad heter det? Råsaftcentrifug. Som jag redan fick i maj. Men ärligt talat, varför var det centrifug? Den slungar ut saker. Det är centrifugalkraft. Jo, men precis, jag vet vad en centrifug är, ja. Men vad ska man göra med råsaft och centrifug? Vad ska den bara... Nej, men du kan ju josa vad som... Jag har ju pratat om det. Jag fick ju en råsaftcentrifug till födelsedagspresent. Av trolldägg. Kan du göra juice? Ja, det kan du göra. Det är dumt att göra trolldäggen först av vatten och sen få ut vatten. Så att, men man kan absolut slå ihjäl tid med det. Om man känner. Batterier. Kan om vi pratar om det här. Jag har kört bokjuice. Och jag har du gjort har det? Ja, okej. Ja, ja. Är det Anna bokjuice? Ni måste börja lyssna på podden. Alltså. Det är ändå, vårt initiativ till Musikhjälpen heter ändå Velskars lyssnarnas. Ja. Yeah. Gåva. Ja, så det är inte vi och då. Vi har gett mest pengar av alla, så vi måste ju lyssna. Ja. Nej, Rosa, har du köpt en råsaftcentrifug? Nej. Mackjärnet, säger jag i årets julklapp. Men det var väl populärt sedan 91? Jag vet, men det är tillbaka. Ja, jag använde i och för sig mitt mackjärn ganska nyligen. Ja, precis, det är tillbaka. Har ingenting med men vad grundar du det på? För att du åt en macka nyligen, eller? Nej, jag bara tänkte att det hade varit kul. Det är det hon har köpt till alla i sin familj. En sån här ironisk... Bakmaskin. Ja. Ja. Bakmaskin. Varför måste man inte på nya julklappar hela tiden? Nej, men vad är den där utmärkelsen till för? Är det bara för att man ska kränga mycket av den just i år, eller? Ja, jag vet inte faktiskt. Fan, vad du gäspar. Ja. Trött man, gör så gott han kan. Nej, men det är ju som vanligt. Det är ett jävla drag på stan, va? Det är mycket folk. Det är kul. Alla siktar på samma. Jag gillar det här att man varje år så här. Fan, vi gör någonting. Jag gillar också varje morgon. Då ja. Så här. Fan, vi liksom... Folk bor utanför en storstad. Det är Sveriges huvudstad jag pratar om nu. Korrekt. Mm. Alla nästan bor utanför. Och mycket saker händer in i stan. Ja. Fan, varför skickar vi inte in alla samtidigt? Kom någon på. Och så blir den här härliga rusningen. Samma sak är det med julen. Så här. Ja. Vi ska vara lediga och ha det mysigt varför i familjen. Gör vi det samtidigt? Vi gör det samtidigt. Det är väl härligt? Idiotiskt? Det är ju jättekul att gå och så här stå och trängas på någon jävla liten designbutik så där, och trampa sönder en jävla halmtomte. Men skulle man inte gjort med julen som man gör med sportlovet? Att typ stockholmarna har jul ja, men runt kanske den 21. Ja. Och sen så de i Skåne får ha det liksom 3 veckor senare. Nej, men jag tycker det och norrlänningarna, finns... ja, men det spelar ingen roll där uppe. Men det blir ju samma problem som med sportlovet då. Att
När typ släktar splittras och bor på olika ställen. Så ja, men det får man väl ge fan i då. De barnen i den familjen är lediga den veckan och så är de barnen lediga. Och så blir det så här, så är det ju mycket. Man åker olika veckor och så där och får ta ledigt från skolan fast man har lov veckan efter. Ja. Och så. Men, då, men man kan ha lov hela tiden. Det är bara julen som firas lite. Nej, men jag talar ju snarare för tvärtom. Jag tycker att man ska göra allting samtidigt. Mm. Det verkar ju, människan verkar ha en jävla förbläss för det. Så, aha, ska alla andra in på den där restaurangen, då ställer jag mig också i kön. Sådär. Man vill liksom bara bulka upp och stå och trängas på samma ställe. Jag älskar ju det. Mm. Fast det är ju ironiskt att man vill det när man ändå inte vill trängas på en buss. Liksom. No, och så ändå vill man på samma ställe. Ja, men det är klart man vill trängas på en buss. Men det vill man inte. Varför ska inte alla åka ju samtidigt? Man vill ju stå still i trafiken. Ja, men då blir man ju arg. Man bara, åh, vad mycket folk på bussen. Ja, men det vill man ju också bli. Annars är det bara att inte göra det. Att man vill bli arg. Ja, folk älskar ju det. Det pågår ju varje dag. Hur mycket man än bygger ut trafiken så är det ju varje dag så att folk sitter still i trafiken. Och julhandeln är ju så här, allt är slut. Om man är sent ute så får man ta det som finns kvar. Och så här. Det är ju det är liksom är det man vill ha, så mer gärna. Sånt vi måste göra. Grupp. Ja, jag är med. Jag älskar julen. Jag tycker det är en fantastisk. Det är den bästa tiden på hela året, tycker jag. Jag har inga problem med att stå och trängas och pressas med folk. Man drar in lite ljudmusik i öronen. Och så står man där och bara njuter av att se folk stressas ihjäl. Jag tycker detta är det absolut bästa. Jag är lite sorgsen över att vi inte är hemma och firar jul. Vi är någon annanstans då. Men det kommer att vara jul där också. Ja, fast jag har... Samma Det är ju sol och 28 grader där. Down under. Så att, det blir inte same. Ja, ah, trist för dig. Ah, ja, nej, men det är verkligen inte. Men jag älskar det. Jag tycker det är helt fantastiskt. Detta är den absolut bästa tiden på året. Mm. Alltså, jag tycker om själva julen. Men däremot så varje år har vi den här julklappsdiskussionen. Jag tycker det är så snuskigt. Ja, men att barnen får så mycket julklappar. Ja. Jag kan inte hjälpa det. Och jag sitter och himlar med ögonen, jag vet, på julafton när de får liksom paket efter paket. Mm. Och jag och Johan har alltid liksom ett långt gräl, är väl fel att säga, men jag måste alltid så påpeka det väldigt, väldigt mycket att jag blir så arg. Och jag säger till hans föräldrar att de bara får köpa ett paket max till varje barn. Liksom. Mm. Men det lyder de ju aldrig. Mina föräldrar vågar inte handla någonting till barnen längre. Ja, men det är svårt också att ha sådana regler. För att man så här, har köpt något och så hittar man den perfekta julklappen. Nej, det gör man inte, för de är ändå ute och letar. Liksom, för att de vill ju, och det är ju kul såklart att köpa till barnen, det förstår jag, men fan, det blir konstigt, men inte så mycket grejer, alltså. Nej, men det blir jättemärkligt, för att det går till en gräns när de inte kan ta in det. Jag har inga barn, så att jag kan ju bara, ni kan och känna tänk er. Hur mycket mer de hade kunnat ge till mig. Ja, om vi nu ska vara sådana. Men det går ju till en gräns när de inte kan ta in det längre. Utan det blir det jävligt snabbt, ska jag säga. Alltså, efter tre paket så blir det ju någonting som bara ska göras på löpande band. 7-8 paket, max. Sen så vill du också börja leka med någonting. Så, nej, du måste öppna de här fyra. Men jag tycker det är... Och så tänker man på... Och så bara, du vet, allt... Det är den här välfärds liksom snusket. Ja, det är obehagligt. Ja, men jag bara blir arg på riktigt och liksom så mycket julbord vi äter och liksom 70% av världens befolkning svälter. Ja, så är det. Bara svullar vi oss bara kräks upp och så man kan äta lite mera och... Men det kan man skicka, det man har spytt upp kan man. Nu äter du upp, ska vi skicka det till de hungriga barnen? Ja, gör det. Kalvsylta här, varsågod. Som knappt vart en vänt. Nej, men det är ju egentligen det. Jättekonsumismen, men det är så självklart. Så jag tänker att det kanske inte är det som är grejen, utan det är att man vill göra mer saker tillsammans. Jag tycker vi ska ta fasta på det. Att man vill göra allting så att man har så här gruppvård till exempel. Vad är det du tänkte säga? Det med. Alltså, om man ska ligga med någon, varför bara ta en då? Ja, visst. Men då kan man väl... Det är ju skönt att trängas, eller hur, Fredrik? Du gillar ju trängsel. Ja, och Fredrik har ju julmusik i lurarna samtidigt också. Ja, precis. Du har fått några jävla blämma i hårbotten. Ja, Hasse Brontén vet precis hur det funkar. Han kan man ju fråga också. Och du är in på vårdcentralen. Och då är det 10 åt gången in till läkaren. Man kanske får varandras journaler lite och sådär. Alltså det är skönt att trängas för fan och göra lite samtidigt. Jag förstår inte om du är pro eller... Jag började med att jag var negativ. Det börjar ju där. Att säga, varför måste man göra allting samtidigt? Och nu försöker jag vända istället. Varför gör vi inte allt samtidigt? Eftersom vi älskar det så mycket. Går du till läkaren? Jag hävdar att vi inte alls älskar det. Att vi avfyrar saker tillsammans. Fast det är sant. Ser du om i världen? Folk älskar det. Om du går in på en restaurang. Jag pratar om i Sverige.
Ja, men i Sverige också. Ja, nej, men för att det, men som Indien, då kan du ju snacka om att göra saker tillsammans. Ja, okej. Okay, du, liksom du tar det där 70-talsargumentet. Ja, men barnen i Afrika, de Nej, men jag menar, alltså där finns det ju folk liksom. Där snackar vi om städer med 18-19 miljoner invånare. Mm. Här, alltså vi är ju inte tillräckligt många för att göra saker tillsammans här. Nej, men de har ju också, det är lite andra förutsättningar också. Att det är så här, man måste ta sig till en viss plats och tågen är typ, den plats som finns är att hänga utanför tåget liksom. Men de allra flesta som sitter fast i trafiken behöver ju inte åka i sin egen bil just den tiden. Utan det gör man ju för att man vill det, tänker jag. Ja, alltså man, för att det är då man slutar jobbet. Ja, men det är för att de inte vill vara tillsammans ju. Ja, så man sitter i en egen bil. På en buss. Nej, men om du tar din bil så är det uppenbart att du inte vill vara tillsammans med andra människor. Nej, precis. Men man vill ju sitta tillsammans med andra människor fast i trafiken. Det vill man ju inte heller. Nej, men nej. Jag tror man vill dela den upplevelsen. Att jag blir 10 minuter sen, det står helt still på bron här. Alltså, jag tror att man är, och sen finns det de som gillar Instagram. Med i bussen då. Instagram, absolut. Och dela. För där sitter man ju tillsammans. De som tar bussen istället. De sitter ju fast tillsammans. Så att, alltså, det finns ju olika kategorier. När man väl sitter fast, det är ju då man behöver prata med folk. Ah, varför? Oj, men är det någon som vet när... Ja, men det är kanske det man gillar liksom. Till, att det blir någon interaktion. Jo, man säger det ju lite liksom dödstänk. Armageddon-känslan av att vi sitter fast. Vi är i alla fall tillsammans. Sitter och diskuterar Downton Abbey och sådär. Med folk på bussen. Ja, såg du möjligtvis? Såg du Downton Abbey... Ja. Men jag undrar hur länge man måste sitta fast på bussen innan man så här tänker att vi måste nu ligga med varandra för att det är sista chansen att föröka sig. Mm. Efter 45 minuter kanske? Nej, det är 10 minuter på Lidingö Brom. Vem kan vi ligga med här inne? Du menar att du ändå ska överleva i 9 månader? Maten är slut, jag måste bli gravid snabbt. Och lyckas få ut ungen som sen på något sätt ska överleva själv när du dör. Men på bussen alltså. Ja. Allting senar på bussen. Vad har vi då? Bussbarnet. Det är speed. Överlev dig ensam. Hur klarar du dig? Ja, jag börjar äta på de andra människorna när jag var 3 år gammal. Innan dess var det liksom motorolja som jag levde på. Ja, utveckla hela gummilinskaper och röra sig. Gälar. Ja, för det behövs ju alltid på bussen. Jag tänkte på ofta när jag åker buss. Varför har jag inte gälar för? Det hade varit så fruktansvärt. Om vi hamnar i vatten nu så hade det varit guld värt att ha ett par gälar. Nej, man utvecklar väl en förmåga att kunna gå så här i väldigt smala utrymmen. Ja, ja. Och så här när fjädringen rör sig, att man går i en annan takt. Nej, men du kan gå när någonting rör på sig också. Ja, just det. Ja, det måste hålla balansen. För det är bussen åker hela tiden. Och ha full koll på vad stoppknapparna är. Just det. Det lär man sig väldigt. Behöver man och handtag, att man väl får ta tag i saker. Ja. Så här. Grepp. Och den här slår sönder rutan. Ja, nödhammaren, ja. Det löser hela ditt problem i och för sig. Du behöver inte bli gravid. Jag trodde någonstans att den här nödhammaren, har jag aldrig fått använda en sån i något läge. De snodde mig mycket. Är det någon som har det? Jag stal, alltså jag gjorde inte det. Det fanns alltså stal de där i plugget på skolbussarna. Vad gjorde de med dem då? Ja, och sen testade de på andra fönster, antar jag. Okay. Vilket är idiotiskt, för att de är ju till för just det glaset. Ja, precis. Mm. Ja, för jag tänkte, det känns ju lite, man får den känslan av att ett slag räcker, så trillar allt glaset ut. Men jag undrar om det är så, jag var lite sugen på att ta reda på det. Någon i Facebookgruppen som har varit med om kanske att knäcka en ruta på en buss, förmodligen då under ganska vidare omständigheter, för då har man förmodligen varit med om en bussolycka. Men det skulle vara intressant bara att veta av den aspekten. Ja. Är det ett knack? För det har jag alltid tänkt på också. Ja. Var tveksam till om det räcker. För den är extremt liten för att vara en hammare. Ja, alltså liksom det är ju... Ja, en liten pigg. Ja, det är inte mycket att måste vara stark. Men de kanske, om de åker den danska discobussen... Mm. Discobus. Ja, och nu har jag talat om att det finns en sån. Den danske discobus. Det finns en partybuss i Stockholm, man. Jag såg en röd dubbeldäckare som körde förbi när jag var på väg hit. Partybussen. Ja, för den danska discobussen är bara... Det är bara en vanlig buss som någon pårökt kör. Såklart. Anna Party. Och de spelar jättehög musik. Det är en vanlig buss i Danmark. Det är väl deras tagline. Jag festar, ni åker. Ni åker på egen risk. Ja. Ni åker. Ja, vad härligt. Den danske partybuss. Ja, jag ringde partybussen, Stockholms partybussen. Och du var sen till jobbet? Nej, utan jag var så här, vi skulle ha kick-off på Lilla Fadji. Och så var jag så här, fan, det kanske vore något. Och Fadji var så sugen. Nej, det var mest mitt projekt, tror jag. Men jag bara kollade, du vet, prisbild och sådär. Mm. Och han ville aldrig sluta prata. Han var väldigt så här, duktig på att locka in folk. Men ska jag boka den då? Och man bara, nej. Alltså, jag vill bara veta. Det minns jag tyvärr inte. Det var inte så dyrt, alltså. Men ni tog det ändå inte, för han snackade för mycket. Nej, det blev ju aldrig någonting. Vi gjorde väl något annat. Vi gjorde det då? Bara och drack. Ni var här på kontoret. Ja, vi hyrde den där bussen.
Men, ja, det var men, vi har en Vela Staris fest. Vi kanske ska hyra den och spela in. Förlåt, det 100 avsnittet. Ja. Spela in på partybussen. Det kan faktiskt bli av alltså. Det skulle man kan, att det blir 100 avsnitt. Mm. Ja, det kan. Ja, det kommer det kan. Jag vi är väl på 94 eller något nu. Mm. Då är det i början på nästa år det här handlar om. Mm. Att vi ska åka partybuss. 6 veckor. Ja. Ja, det är väl snart alltså. Ska man fylla bussen med andra också? För det känns ju lite så. Eller är det bara vi som åker runt? Ja, men jag tror man kan vinna innerstad. Plats i partybussen. På någon, eller man får ju betala för sig såklart. Den är så att det går tillräckligt runt. Dyr ändå för att vi behöver ha in pengar tror jag, för att göra det. Vi får ja. Ingenting för det här. Nej, så det ni gör i Facebookgruppen det är att starta en liten insamling. En founded by när me. När de precis har samlat in pengar till musiken. Nu har vi gjort något gott. Nu gör vi något lite fult lite tillsammans. Lite gott för oss. Ja. Det är ju inte klart förresten med Musikhjälpen heller, så fortsätt för herre Jösses namn och skänk pengar i Vela Skaris namn via bussan där. Ja, partybussen är ett alternativ, absolut, och skänka till Musikhjälpen. Ja, också om ni säger, jag var på väg att ge 100 spänn till Musikhjälpen, men till jag tror jag håller det. Det hade varit väldigt roligt om vi tagit partybussen ner till Göteborg och Musikhjälpen och tutat in. Men det kan vi, jag inte kan inte göra det. Det hinner vi inte. Men vi kan göra det sen efter, åka till Göteborg i alla fall i partybussen. Vi kan ju, man skulle kunna sikta på det till nästa år kanske då. Till glädjen dag kanske i Göteborg. Ja. Spännande projekt var. Som vanligt när vi sitter och bara gissar oss fram. Nej, men det var det första jag blev riktigt sugen på, för det är så jävla enkelt också. Alltså, men vad gör det var ringa. Partybussen? Man har party tror jag. Man spelar musik. Det är så här, det är massa lampor som blinkar. Ja. Men kör det är inte, det är inga säten, för det var det inte på den danska. Men är detta uppesitta podden? Sitta, nej, det är det inte va? Är det uppesitta podden? Nej, vi har inte. Uppesitta podden är ett längre fram projekt tror jag. Det är många projekt i luften nu. Ja, se om något landar. Ja, vi får se. Någon kastar upp bollen i luften. Så nu är de på väg ner. Ja, men uppe sitta på det ska vi göra någon gång. Ja, men det här är något annat. Avsnitt 100 på partybussen. Låter det som du är upplagd för uppe sitta på det. Jo, det är absolut. Med alla absolut. Gäspningar. Jag är lite trött idag. Men han satte in i den alldeles för väl. Vet exakt hur det kommer kännas. Nej, men jag är spänd på uppe sitta på den också. Just för att vi ska ha vars ett eget var segment. Inte, ja, just det. Var det inte spännande att låta det sammanfalla med typ att Bingolotto firar något? Alltså att man samma helg som Bingolotto har så här sin... Ja. Uppesittar kväll, men det blir ju jul blir tufft då. Nu. Ja, nu är det ju snart jul. Är ni liksom klara med julhandeln och sådär, eller? Ja. Ja, jag är helt klar. Ja, vi är lite mätta på jul. Jag köper ingenting. Jag ska få in mig ett julbord innan jag drar iväg. Ett helt jävla... Vad ska jag köpa till Johan i julklapp? Ta det lite snabbt nu. Ja. Men vad ska jag köpa till honom? Men han har ju allt. Han har ju allt. Ja. Allt man behöver. En sån här lille skuttdräkt. Det är det enda han har. Kaninöron, han har ju varit en massa rutiga skjortor. Det har varit jätteroligt med kaninöron. Är det du som ger han rutiga skjortor? Ja, jag och hans mamma. Ja. Det är vi som står för hans rutiga. Han skulle skjorta. Behöva lite vax till håret. Nej, men det har han. Men han skulle aldrig använda det. Ja, men han behöver väl en hoppstylt eller något. Alltså en kul...